hej! Hej. Du behöver inte se så chockad ut. Det är ju bara jag. Vad pysslar du med? Går igenom lite fakturor. Kan du ge mig 5 minuter? Ja, nej, jag måste bli klar med det här. Nu lyssnar du på mig. Vad är det med dig? Du var ju så sympatisk från början. Och nu är du värsta surmulen. Ingen tycker om dig nu. Nej. Men det här håller inte. Fattar du inte det? Ja, men... Gå tillbaka till Juva Nice så kommer vi att gilla dig igen. Det är ingen idé. Det här är inte förhandlingsbart. Ja. Kom in. Förlåt, jag trodde Kjellan nästan var här. Ja, men jag orkar inte. Vad du ränner här fram och tillbaka. Men du, förresten, när du ändå är här. Nu har jag tittat på 2 säsonger av det här programmet. Och jag har ännu inte hört ett enda ord av vad du säger. Ska jag behöva sitta med fjärrkontrollen och vara beredd varje gång det är din tur? Öv din diktion för i helvete. Ja, förstår. Ja, då ska jag inte störa. Nej, du förstår inte. Put a cork in it! Literally! Man ska börja styra upp allting själv. Hallå, homo! Vill du ha lite godis? Ja, nej, tack. Har du sålt pengarna och tappat småre? Hur så? Du ser ut som 7 svåra år. Dålig dag? En dålig dag. Dålig vecka. Ett dåligt liv. Herregud, vilken drama queen. Jag förstår inte ens varför jag försöker. Du, nu föraktar dig. Nu håller du på att få en sån här gymnastikpåse i mun. Du håller ju precis på att komma ut ur garderoben nu. Ja, det är bra. Jo. Ja? Jo, men det är inte alltid så jävla lätt att få vågskålen att väga jämnt. Där är vi överens. Vågar, det är ett fans tyg. Om någonting inte stämmer, om någonting saknas, ja, nog fan är det jag som får skulden för det. Ja, men du har ju precis kommit ut som böckling. Du får väl ge dem lite tid. Allt det här pratet om tillit betyder ingenting. Nej, men du har ju dolt den här fikusgrejen för dem i alla år. Min familj kommer aldrig lita på mig, så jag förstår inte ens varför jag ska anstränga mig. Ryck upp dig nu. Va? Du, ta och sätt dina stöd på den här Angelo igen. Han är ju skitsexy. Ja, undrar om inte han skulle vilja ha en liten daddy. Mm? Och han tror jag också din familj skulle kunna acceptera. Angelo känner inte min familj. Nej, men de känner han och det räcker långt. Ryck upp dig nu. Du har... här. Du har lite smuts. Ja. Där. Här. Bra. Nu. Toppen. Så. Så ryck upp dig nu. Så går du in där och så är du en stolt gammal kråka. Så. Jag tror på dig. Tack. Varsågod.